helt dum i huvudet. Stackars Lea. Alldeles ensam. Ja, Lea, horan som håller på med vilken kille som helst. Det är bara att köra. Vad vill du med? Ja, men alltså, du fattar inte. Siri bryr sig bara om sig själv. Hon ska inte vara med oss. För att hon är en jävla psykopat. Så du är helt sjuk i huvudet. Men käft, vad du säger? Vad håller du på med? Vi försöker säga till dig. Det är ingenting.